Hej, jag heter Johan Falk. Jag gör lite screencast som handlar om sajten Khan Academy och hur du kan använda den sajten i din matteundervisning, grundskola eller gymnasiet. Det här är första av några få screencast, alltså videosnuttar, videonspelningar, där jag berättar hur man kan, eller visar hur man kan använda Khan Academy för att repetera basmatte från grundskolan när man kommer till gymnasiet. Det händer då att det finns elever som inte har alla kunskaper och färdigheter från högstadiematten helt befästa. Och då kan man använda Khan Academy för att repetera det. I den här första videon så visar jag några övningsuppgifter här på Khan Academy som har att göra med bråkräkning. Får en snabb genomgång av dem så kan du själv välja ut vilka du tycker är lämpliga att använda. Jag ska försöka klistra in länkar till de här också till videoklippet på YouTube så att du slipper skriva så mycket själv. Får se om jag lyckas med det. De är inte helt glada i att man lägger in länkar alltid. Den första i alla fall är den som heter Multiplying Fractions. Multiplying Fractions. Här har vi den. Enkel multiplicering av bråk. Det ingår också att man förkortar bråken så mycket som möjligt. Så i det här fallet skulle man då vilja, vadå, här blir det inte så mycket att förkorta. Ja, så funkar det. Vad har vi här? 16 27 delar och minustecken på det. Ska vi se. Jag tänkte vi skulle få fram någonting som man måste förkorta. Men man blir tvungen att förkorta det här i alla fall för att få svaret godkänt. Och det känns ganska rimligt. En grej som är väldigt lik det här men då annorlunda. Dividing fractions. Samma sak fast omvänt liksom. Och här, även här ska man då förkorta så långt som möjligt. Det finns adding and subtracting fractions with common denominators. Det är inte så dumt. Adding and subtracting. Subtracting fractions. Här har vi den. Det här var inte med common denominators. Förlåt. Jag jamsar omkring här. Och den heter inte adding. Sorry. Adding fractions with common denominators. Här har vi det. Ganska enkel grej. Här handlar det mest om att förkorta då. Så 5/17 delar är väl inte helt knepigt. Men här får man istället. Nej, det är fortfarande primtal i nämnaren. Ska vi se. Här då. 10/12 delar blir man tvungen att skriva som 5/6 delar istället för att få rätt på den här. Och det känns ganska rimligt. Det finns liknande subtracting fractions. Här, with common denominators. Och det finns, när man tycker att man är stabil på dem så finns det en som heter adding fractions rakt av. Som vi såg nyss här då, adding fractions. Här får man då anstränga sig lite mer för man har inte samma nämnare längre. Utan man är tvungen att förlänga de här så att man får rätt nämnare på båda. Det finns en motsvarande subtracting fractions. Och det finns en också som heter adding and subtracting fractions. Där är då blandat addition och subtraktion. Så, det var det typ. Vänta, det finns ett par till som jag tror är bra. Mixed numbers. Numbers, får se om jag kan stava rätt också. Adding and subtracting mixed numbers. Inte helt dum. Då får man såna här att jobba med. Rätt så bra repetition. Alla de här egentligen kräver att man inte har miniräknare. Har man miniräknare så blir det inte så bra uppgifter längre. Utan där är det liksom öva på hantverket förstås. Och sen den sista som jag tänkte nämna är converting. Jag kan inte stava. Converting mixed numbers and improper fractions. Improper fractions är det de engelska termen för det här. Ett bråk som är större än ett. De tycker att man borde skriva om till blandad form. Bra övningar för att repetera. Ingenting som direkt ingår i gymnasiematten. Men någonting som definitivt är bra att ha med sig när man håller på med gymnasiematten.
Det var det. I nästa screencast så tänkte jag prata lite grann om ekvationer, hur man kan repetera enkla ekvationer på Khan Academy också. Och sen tänkte jag lägga den sista på lite enkel basräkning som handlar om multiplicera och addera i rätt ordning och sådana saker. Kanske också lite geometri i det där. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej så länge.